God morgon hörni, och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Viggo kör lite finsång här på förmiddagen. Mila ligger och sover sin första vila för dagen. Det är faktiskt söndag idag. Jag har faktiskt inte vloggat någonting på hela helgen. Jag har bara liksom jag har inte riktigt känt för det. Och sen har vi varit borta nästan till varenda dag hittills. Ja. Vi har varit bortresta typ, eller bortresta, men det var ju varit långledigt nu. Kalle tog ledigt fredags också. Så i torsdag så var jag iväg på loppis med en kompis till mig. I fredags så överraskade jag faktiskt Kalle. Alltså gud vilken fin dag vi hade. Jag bokade bio och middag. Och har hållit tyst om det i typ 3 veckor. Heja mig, gud vad stolt jag var. Och typ ljugit för honom och sagt att vi ska till mina föräldrar att äta middag. Och sen i själva verket då så kom mamma och pappa hit. Och Kalle blev så överraskad. Han trodde att vi skulle åka dit med barnen. Så mina föräldrar var barnvakt åt dem hela fredagen. Och vi var iväg. Vi åt middag och vi tittade på bio. Och vi strosade på stan. Alltså det var så himla mysigt. Alltså bio var ju sen innan pandemin vi var på. Det var så länge sedan. Vi tittade på den nya Top Gun. Alltså det är typ den bästa filmen jag har sett på länge. Rekommenderas starkt, och om jag även får säga det själv, den är bättre än första filmen, vilket man oftast inte kan säga. Den var så himla bra. Så bra verkligen. Ja. Jag vill inte gå ut. Jag ska inte gå ut, vänner. Jag är här. Verkligen så bra film, så rekommenderas starkt. Vi hade en jättefin dag, bara vi två. Det var länge sedan vi gjorde något sånt. Kalle fyller nämligen nästa vecka, den 1 juni. Så då tänkte jag att vi bokar in någonting så vi kan fira hans födelsedag lite med. Det var supermysigt. Och igår var vi på kalas. Idag är typ den enda dagen, den här helgen, som vi inte har något speciellt planerat. Så då tänkte jag att ja, då får jag starta en vlogg idag istället. Jag tänkte att jag kanske vloggar imorgon också. Om det blir allt för kort. Vad är det med dig då? Är du lite mysig? Hej mysepis. Kommer pappa hem snart? Vi håller på ute i köksträdgården. Jag ska visa er sen hur långt jag har kommit. Nu kommer pappa, vännen. Det är snart dags att hälla på grus. I gångarna, så himla roligt. Varför tog pappa min bil? Ja, vi har ju bara en bil. Varför tog pappa vår bil? Han behövde den, jag har nästan planterat ut. Varför tog pappa min? Så himla spännande. Som ni ser så har jag planterat ut ganska mycket. Jag har äntligen fyllt jord i den sista lådan där borta. Där har jag inte planterat klart än. Jag direkt sådde ju även i den här. Vilket, jag vet inte om det var en jättebra idé dock. För jag har så mycket jag behöver plantera ut. Så jag hade egentligen behövt den här ytan. Men funderar faktiskt på att sätta lite också. Så får det komma liksom direkt sått mellan plantorna, tänker jag. Jag skulle verkligen behöva den här nämligen. Jag har ganska mycket att plantera ut fortfarande. Det här gjorde jag igår. Vi har 5 stycken dahlior i den här. Den sista där borta, jag blev så himla ledsen. Jag hade lämnat dem ute. Så den är lite skadad. Det var 2 jättestora fina skälkar på den. Som hade gått av regnet. Det har regnat ganska hårt de senaste dagarna. Men jag hoppas att den kommer ta sig ändå. Men jag har satt 5 stycken dahlior här. Jag satt lite aster igår. Jag ska fortsätta sätta idag, tänkte jag. Här har vi lite ringkrage. Jag har satt lite rävsvans. Kommer ni ihåg att jag sa att den var så himla svår och alla mina har dött? Sen var det några som jag typ lämnade, som jag kallsådde. Och sen typ brydde mig inte så mycket om, jag bara lämnade dem. Och det var också en av dem jag tappade. Och så la jag tillbaka typ en koka med jord och lite sådana på och tänkte att den här kommer inte att klara sig. Den har växt, det är den enda som har växt. Och det är faktiskt, ja men är jag typ såna här plantor nu? Som jag har satt ut. Jag hoppas faktiskt att jag kommer få något av dem. Det skulle vara jätteroligt. Så jag har blandat lite. Det är lite ringkrage, aster, dahlior, sinja, rävsvans. Lite dunborstgräs. Som jag inte vet kommer ta sig heller, så jag testar. Tänker jag.
Den här är också klar nu. Det är rosenskära blandat med dahlior, det är lite sinja, det är lite ringkrage. Ja, det är en liten blandning, om vi säger så. Och här borta, det gjorde jag nog förra vloggen tror jag. Eller förra kanske. Det är dahlior och aster. Här har jag satt lite mer rosenskära och grejer. Och sen här borta är ju den med solrosor och lite annat. Så jag har verkligen blandat. Jag vet ju liksom inte vad som passar med vilken. Jag tror att alla trivs tillsammans. Det är nog bara det estetiska liksom, hur man vill att det ska se ut. Vilken höjd alla är på. Men alltså, jag känner bara att jag har ju liksom kört på. Och sen får vi se hur det blir. Om det är någonting som blir knasigt, så vet jag det till kommande odlingsår i så fall. Vad som passar vart och så. Jag såg också att min första ringkrage har fått en liten knopp. Jag tror att det är en knopp i alla fall. Ser ni det här i mitten där? Jag tror det är en knopp. Den här har också fått en liten. Den här också ser jag nu. Och sen är det en rosenskära på framsidan som också fått första knoppen. Jag är väldigt taggad på det. Och se hur de ser ut, så himla fint. Jag är dock lite nervös för några av de rosenskärna jag har planterat ut här och väldigt många av dem på framsidan har blivit lite gula. Jag är lite rädd att de inte kommer klara sig, för de liksom tappar lite i färgen, om ni ser. Jag vet inte om det är för att det är liksom nytt som kommer ut här, att det är bara det som är gult nu och att det kommer liksom bli grönt och repa sig. Jag vet inte, men jag är lite orolig. De på framsidan ser ännu värre ut i den ena odlingsbädden. Jag är lite rädd att de kommer dö. Jag vet inte om det kan vara att de liksom har fått en chock nu av att det har regnat så mycket. De är inte riktigt vana vid det. Jag vet inte. Jag ber till gudarna att de klarar sig. Jag hoppas verkligen det. Det skulle vara jättetråkigt om de dör. Blev det målen då? Ja. Är du beredd då? Åh nej! Nästan. Det här är målet. Ja. Och där är målet. Ja. Oj! Vi har ätit för en liten stund sedan. Och nu spelar jag. Jag vet inte vad det här spelet heter. Viggo fick det här av sin... Vad sa du? Det är pongpangjog. Pongpangjog? Vi spelar pongpangjog. Viggo fick av sin farmor och farfar igår. Så vi skjuter. Och nu har Kalle fått upp alla stolpar till gärdsgården. Så nu ser man verkligen hur stort och fint det kommer bli här inne. Mål, mål, mål! Vi pratar också om att möjligtvis flytta på den... akta mammas blommor bara. Paviljongen vi har där borta och sätter den i mitten här, och sen kanske jag kan köpa någon klätterväxt eller något som kommer klättra sig upp på paviljongen. Vi får se lite hur, om den ska stå liksom i mitten så att det blir symmetriskt, eller om vi ska ställa den lite mer åt sidan. Vi har inte riktigt bestämt oss än. Och Mila sover. Men hallå, här är jag, inte där borta. Arra. Alltså hur trevligt ser inte det här ut? Det är så sjukt, jag har alltid drömt om att ha en gärdsgård. Men jag trodde aldrig att vi skulle göra det själva. Eller att Kalle skulle bygga det själv. Jag ska kolla till min buske hemma. Jag tror inte att jag vloggade där, filmade där. Men jag flyttade på den här röda vinbärsbusken. Den står liksom mitt i smeten av odlingarna. Och det såg liksom inte riktigt bra ut. Det blev inte bra med den där. Så... med hjälp, lite hjälp, jag gjorde det mig själv av Kalle, så grävde jag upp den här och valde att sätta den här istället bredvid lekstugan. Och jag är lite nervös att den inte ska klara sig, för vad jag förstod så har den stått där ganska länge. Och det blir alltid jättefin skörd på den här varje år, och jag tycker om röda vinbär. Jag brukar göra paj av dem på sommaren. Så jag hoppas verkligen att den kommer trivas här. Så jag tänker att jag vattnar lite varje dag då det inte regnar. Så hoppas jag att den tar sig. Jag är lite rädd att den kommer dö. Den hade ju liksom börjat få, som ni ser,
små, små bär. Men jag tycker den ser lite ledsen ut. Jag tycker den ser väldigt hängig ut. Som ni ser här. Jag misstänker ju att det är för att den kanske inte får i sig tillräckligt med vatten nu när jag flyttade på den. Men nu står den här i alla fall. Jag hoppas på det bästa. Och om den inte klarar av att producera några bär i år så kanske den kommer igång nästa år. Vi ser. Here we go! Oj! Oj! Kom då! Det här är ju väldigt smidigt. Ska du ta dem till pappa? Se till pappa att han ska ta dem så gud. Det är pappas favorit för det. Håller du hårt då? Men du ska inte gå ut nu. Men sluta, jag vill fråga pappa. Vad ska du fråga pappa? Bingo. Kom nu. Viggo. Fil och flingor eller macka? Bingo. Viggo. Alltså den där ungen. Gissa på att han går det här hållet. Drömmar och funderar på honom. Jag ska bli arg på honom och följa. Ja, nu kommer han springa här. Kommer han springa här? Jag kommer, Mila. Kalle, jag har en rymling. Jag hoppade över en dag. Idag är det tisdag. Senaste jag vloggade var i söndags. Jag hade en så himla dålig dag igår. Barnen var på deras sämsta humör. Och jag var så psykiskt trött igår. Jag bara kände att det är ingen bra dag att filma. Vi alla har såna dagar. Så är det ibland. Speciellt när barnen inte vill vara med alls. Idag är det som sagt tisdag. Jag har precis plockat i ordning lite. Mila sover, Viggo är på förskolan. Och det här är typ min första lugna stund på länge. Det känns så skönt. Jag har bara satt mig i soffan och ska äta lite frukost i lugn och ro. Alltså, jag pratade med Kalle om det här om dagen. Jag är så fruktansvärt trött på allt kaos som inställer sig i vårt vardagsrum. Alltså jag plockar och plockar och plockar och plockar. Och Viggo river och river och river och river. Mila med själv, men Viggo är ännu värre. Jag är så trött på hur det ser ut. Alltså jag är så, längtar så mycket nu.
Det är snart dags att göra i ordning det här rummet och rummet där uppe. Och jag tror att det kommer bli så himla skönt att ha vardagsrum där uppe också. För då kan liksom barnen ha sina leksaker på sina rum. Och det behöver inte bli kaos någonstans. Vi har ju förvaring till leksaker där uppe. Det är ju bara det att Viggo tar ju ner sina leksaker hela tiden. Jag förstår ju det också att han vill ha någonting att leka med här nere. För det är ju här nere vi är mest. Men liksom de kommer aldrig upp igen. Och när jag och Kalle bär upp dem igen så kommer vi gå ner med dem igen. Och så blir det kaos på kaos på kaos. Och bara känner att det ska bli så skönt att vi kan sitta där uppe också. Och titta på tv eller så här. Och sen att de kan leka på sina rum samtidigt. Alltså. Oh, och det finns liksom ett hem för alla leksaker. Här ligger de ju bara. Jag har typ en stash bakom soffan här som inte riktigt syns. För att jag vet inte vart jag ska lägga allting här nere. Jag är så less och så trött. Och det ska bli så skönt att få lite ordning. Det ska bli så skönt. Vad gör du? Läker du? Massa grejer här ju. Oh. Vi hittar på mammas gömställe. Där den liksom inte ska synas. Vart är vi nu? I lådorna finns det en. Så fort hon landar tittar Elsa efter nästa hinder. Det är som om Santos känner vad hon känner vad hon vill att han ska göra. När Elsa och Santos seglar över det sista hindret. Har du träffat familjen Monstersson? Det har Ebba. För Boris Monstersson är hennes bästa vän. Ebba. Det här är inte vilken familj. Oh, klockan är redan 10. Jag och Kalle fastnade. Vi har tittat färdigt på den nya säsongen av Stranger Things. Alltså gud, det är en av mina favoritserier. Den är så bra. Det är typ den enda serien som vi faktiskt tycker om att titta på tillsammans. Nästa volym 2 kom ju om en månad. Så det ska bli spännande. Det ska vi också titta på. Jag håller bara på att kika igenom mina kära odlingar. Den här är jag så himla exalterad över. Det här är jätteverbena. Jag sådde den lite sen skulle jag säga, för den tar väldigt lång tid på sig. Men jag tänkte jag skulle försöka plantera ut den snart. Här har jag en massa sommarmalva som har, alltså den här har vuxit sig så stor på så kort tid. Den här måste jag också plantera ut, och den här behöver lite vatten med sig. Det regnar nämligen lite ute. Jag tänkte bara att jag skulle ta en snabb runda. Jag har inte vattnat sen i eftermiddags, tror jag. Så jag tänkte att jag skulle kika till allting. Det skulle väl regna i natt. Om jag förstår det rätt, så jag tror inte att jag behöver. Jag tror inte att jag behöver vattna det som är utplanterat. Men jag tänkte att jag bara skulle vattna in i växthuset och bara kika så att allt mår bra. Jag tänkte faktiskt att jag skulle vlogga imorgon också. Jag tror att den här vloggen kommer bli allt för kort annars. Och jag kände att varför inte? Det kan väl vara kul. Jag vet inte vad jag ska hitta på imorgon, men det är. Jag och Mila har lämnat Viggo på förskolan och vi är på väg hem från Tranås. Vi har varit och handlat lite så här smått och gott som vi ska få ihop till en liten present. För Kalle fyller nämligen år idag. Han åkte till jobbet som vanligt väldigt tidigt i morse, så vi liksom har inte firat honom än. Och vi har sagt att vi inte ska köpa någonting till varandra, för att vi lägger hellre pengarna på och göra någonting hemma. Men sen var ju vi iväg och åt på restaurang och sådär som jag bjöd på. Så där filade vi lite. Men Viggo ville ju självklart så gärna ge någonting till sin pappa. Så vi var iväg nu i Tranås och bara köpte lite
med saker som han tycker om. Vi köpte lite kexchoklad, vi köpte en Pepsi Max Lime som Kalle tycker om. Vi köpte så här lite smått och gott som vi kan lägga i ett litet paket eller något som vi kan få ge där. Så ja, annars blir det väl inte så mycket idag. Jag tänkte som sagt att jag skulle filma idag också. Bara för att det händer ju oftast inte så mycket här på vardagen. Det är hemma med barnen. Ikväll kan vi väl säga, minst sagt. Jag filmade typ ingenting sen. Men Kalle fick sina presenter av barnen, vilket var supermysigt. Sen var det ganska lugnt på kvällen. Jag gick upp och redigerade lite. Det gick så himla smidigt att sova Mila idag. Det var så himla skönt. Hon sov ju bara en dag, en gång idag, så hon var ju väldigt, väldigt trött. Men vi har vaknat två gånger. Han vaknade typ alltid på kvällarna nu för att komma in till oss. Och jag fixade lite hamburgare till mig och Kalle när barnen hade somnat. Lite så här födelsedagsmiddag. Och sen gick jag upp och redigerade och han gick ut i korn och skulle träna. Och då vaknade Viggo första gången. Jag lyckades sova honom i våran säng ganska snabbt. Och sen vaknade han en gång till. Typ en halvtimme efter. Men nu sover han och jag har hunnit redigera klart. Så himla skönt. Så det blev en ganska lång vlogg faktiskt. Det var ganska roligt. Jag gjorde en 3-dagars-vlogg, den som kom ut förra nu. Och jag ska försöka verkligen komma tillbaka till vloggandet ordentligt. Och så att det kommer ut vloggar som det ska. Nu händer det så himla roliga saker framöver. Vi ska ju tapetsera där uppe. Vi ska göra ordning vårt sovrum här nere och tapetsera där. Vi ska släppa golven här nere. Vi ska göra klart i trädgården. Och ja, det finns mycket projekt. Jag har även beställt färgen till att måla fönsterbågarna på huset i sommar. De ska bli röda. Så himla roligt. Jag har beställt engelsk röd linoljefärg. Ser så mycket fram emot det. Det ska bli superkul. Så. Men klockan är... Nej. Klockan är 11:15. Så ja. Vi ska gå och lägga oss. Men tack så jättemycket som alltid för att ni tittar och för att ni hänger här med oss. Det är så himla roligt tycker jag. Ge jättegärna en tumme upp, kommentera och prenumerera. Så syns vi i nästa video så får ni så himla bra. Så puss, puss och kram. Hejdå!